Ja, dels därför att vi globalt står inför stora utmaningar i hållbarhetsperspektivet, både socialt, ekonomiskt, men framförallt klimat och miljö. Och det är industrin som står för många av de lösningarna till problemen med hållbarhet. Industrin är inte problemet, industrin pekar vägen framåt. Men du, hur viktig är just hållbarheten för att man ska lyckas framgent? Jag tror den är central, därför att konsumenterna, kunderna, vare sig det är affärer eller människor som handlar varor och tjänster, är intresserade av att det ska finnas en långsiktig uthållighet i det vi gör. Den tiden är förbi när vi betraktade varor och tjänster som engångsartiklar. Vi måste ta ett cirkulärt perspektiv och då blir hållbarheten väldigt central i det. Och du sa att det är industrin som står för lösningarna. Industrin har ju alltid jobbat med olika väg framåtlutade möjligheter och anpassar sig då till krav som ställs, men vill också driva utvecklingen i mer hållbar inriktning så att säga. Men mer konkret, hur då? Ja, till exempel genom att många gånger så går vi de produkter som tas fram, om de omsätts till en tjänst, man säljer inte en lastbil, man säljer en transportlösning, då blir perspektiven helt annorlunda. Då tittar man på över hela livscykeln. Vi talar mycket om, eller våra medlemsföretag och även vi då, talar mycket om total cost of ownership, det vill säga helhetslösningen. Då får man med hållbarheten. Den dyrare investeringen blir en billigare lösning över tid så att säga. Kan du ge oss några bra exempel? Ja, lastbilar är ju ett sånt, tåg är precis på samma sätt, hållbara produkter som då man betalar per kilometer som det används, eller per timme som saker används, eller per rotation som ett kullager gör till exempel. Det finns många olika dimensioner som man kan mäta det, och där har vi bara sett början. Där motarbetas systemet idag, eller ska vi säga att systemet kan vidareutvecklas, så ska vi säga, när man tar höjd för skatter och konsekvenser av det också. Så allting måste samverka för att man ska nå en hållbar framtid. Men har du något sånt där exempel som du är extra stolt över, som du gärna visar upp på den internationella marknaden till exempel? Ja, min förra arbetsgivare som var tågtillverkare i Sverige, vi hade ju sådana produkter som vi sålde i kilometerbaserat pris på. Alltså, vi tog hand om leverans av fordon, underhålla fordon, och då var det ett konkret pris som kunden. Så kunden visste vad man betalade för när fordonet användes. Samma lösning som bilindustrin börjar tillämpa idag, där du kan ta leasingbil. Du tar en bil på en månadsavgift helt enkelt, och det är vad du betalar för att använda bilen. Det är väldigt liknande modell. Och då lönar det sig med kvalitet, hållbarhet och förnyelsebarhet under produktens livslängd. Är det väldigt olika förutsättningar beroende på var man befinner sig i landet, om man är ett stort eller litet företag, branscher? Jag tror så här, det svenska näringslivet kännetecknas ju av en väldigt hög integration. Vi har ju basnäringarna med gruvorna, stålet och skogen och de produkter och tjänster som behövs för att kunna utvinna de näringarna, för att sen kunna vidareförädla det, och sen så småningom så exporterar vi produkter och tjänster utifrån det. Så den värdekedjan är betydelsefull. Alla företag som är i en värdekedja måste matcha de kraven. Om en produkt eller ett företag inte är med, då faller hela kedjan. Det är ingen kedja är starkare än dess svagaste länk, och det är precis så det här fungerar också. Så de krav som ställs på de som ligger längst ut i näringskedjan spiller vi hela vägen igenom, så vi får samma förutsägbarhet och samma krav som ställs där. Handlar det bara om vad som görs i Sverige? Nej, alltså de globala värdekedjorna har ju varit väldigt betydelsefulla och är fortfarande väldigt betydelsefulla. Nu fick sig ju det systemet en liten knäck förra året i samband med att pandemin kom, för industrin drabbades inte direkt, bortsett från störningar i leveranskedjorna. När man stängde ner i Italien, när man stängde ner i Frankrike, när man införde restriktioner i Belgien, när det hände, det tog bara några dagar så hade det spillt över till Sverige. Men det vet vi om nu, så nya restriktioner som införs i pandemins tidevarv tar höjd också för hur störningar som kan bli då i de olika värdekedjeflödena så att säga. Det är klart man kan inte bortse från pandemin, den kommer att sätta spår för lång tid framöver. Men är det stora skillnader på förutsättningar för när det gäller hållbarhetsarbete på företag i Sverige om du tittar internationellt? Jag tror så här, att företag i Sverige ligger påfallande ofta i framkant, men vi ska inte slå oss för bröstet och säga att vi är unika. Många arbetar ju med hållbarhet och många av våra storföretag har ju verksamhet i olika länder som man är över hela jorden, och då tar man med sig man kallar det best practice då, från de olika länderna där man är verksam, och så tar man med sig det hem och tillämpar det. Och man använder Sverige som en basmarknad. Vi är ju klassade
pratades om early adopters, med ny teknik. Det vill säga vi är snabbt ute, tar till oss ny teknik. Det gör att vi är en intressant marknad för många globala företag som inte är svenskbaserade att vara verksamma på för att plocka upp de nya kraven som ställs här. Men lite kan det väl slå det för bröstet när det är jubileum och allt. Ja, men vi har ju lyckats med det. Jo, men man kan säga så här, värdekedjeförändringen är ju ganska dramatisk här över tiden. Om vi går tillbaka i tiden när vi hade Volvo Amazon, då var det ett land, det var en svensk tillverkad bil. Idag har Volvos bilmodeller leverantörer från 90 olika länder, så världen har ju blivit integrerad på ett helt annat sätt. Och det har vi väldigt nytta av i de sammanhangen. Ställer krav på frihandel, ställer krav på rörlighet och ställer krav på utveckling.